Ni tittar på den tredje delen av Tierps pastorats musik i sommarkväll 2021. Tro, hopp och kärlek. Vi är framme vid den sista delen. Ni vet, störst av dessa tre är kärleken. Idag kommer ni att få höra det unga stjärnskottet ifrån Tierp, Tilde Pettersson. Tilde har sjungit sedan hon var i tonåren och har sedan dess blivit en van körsångerska och solist, framförallt i 12:a församlingssammanhang. Hon är här idag och bjuder på både kärleksballader såväl som poppigare varianter. Även jag kommer att sjunga idag tillsammans med husbandet, liksom Tilde. Jag kommer även att ha förstärkning vid pianot av våran organist Lukas Arvidsson. Sist men inte minst har vi med oss ikväll den Uppsala-baserade popgruppen Voice of Heart. Även de har en kyrklig förankring, särskilt via Niklas Dahl som sedan många år tillbaka har varit anställd i Uppsala domkyrka som musiker. Det är ett fullspäckat program som också kan bjuda på en och annan överraskning. Och vi hoppas få bjuda er på en härlig timme i kärlekens anda så här i slutet på sommaren. Jättestort tack också till alla medverkande som har varit med här. Ljud- och bildtekniker såväl som bandmedlemmar och andra som har funnits med i bakgrunden på olika vis. Jag vill också passa på att rikta ett jättestort tack till dig som har tittat de här tre veckorna. Utan församlingen, ingen kyrka. Och vi hoppas att vi alldeles snart får chans att mötas igen och få spela live för er. Att vi får träffas och skratta och mötas av tro, hopp och kärlek ute i vardagen igen. Stort tack för att du har tittat och tack för ditt bidrag till det diakonala arbetet. Vi ses. Tilde heter jag. Jag är född och uppvuxen i Tierp och jag fyller 22 i sommar. Jag har sjungit mycket ända sedan jag var barn. Jag har även sjungit i Svenska kyrkans ungdomskör sedan 2016. Kärlek är en känsla som är väldigt svår att beskriva för mig. Jag tror att den är ganska svår att beskriva för de flesta människor, men det är en varm känsla. Man känner sig glad och älskad. Det är typ det bästa som finns i hela världen. Det är en sån känsla som man behöver ha i livet. Musiken är ett väldigt bra sätt att uttrycka kärlek på. Genom en text och genom en sång så kan man beskriva mycket känslor. Så det är verkligen, alltså musik är väldigt ihopkopplat med just kärlek. I evighet levde jag.
Oh,
Jag heter ju Matilda Elf och är ursprungligen ifrån Västland, där jag även bor nu för tiden. Och jag har jobbat som kyrkomusiker först i 12:a församling och sen i Tierps pastorat i totalt 7 år nu. Ikväll är det ju lite extra fokus på kärlek i det här programmet. Och jag älskar att sjunga om kärlek och sjunga kärlekssånger. För att det är så otroligt mångbottnat. Man kan både sjunga texterna till en partner eller till någon man är kär i, till barn eller till någon annan man älskar. Och i många kärlekssånger så kan man också få in ett gudsperspektiv. Och allra helst så, jag sjunger en låt ikväll som heter To Make You Feel My Love ursprungligen. Det är en låt av Bob Dylan som Ebba Forsberg har skrivit den svenska texten till som jag sjunger. Och den ser jag sällan faktiskt som en kärlekssång mellan två människor. Jag ser den oftare som att det är en sång från Gud till mig. För det är precis så jag tänker mig kärleken från Gud. Någon som skulle krypa naken genom stan för mig. Någon som alltid står där när stormen rasar över havet. Och som är den stora, varma, trygga famnen som jag alltid kan vila i. Och det är en kärleksförklaring som heter duga. Sen så tänker jag också att kärlek till största delen handlar om acceptans. Och att där det finns kärlek så får man vara sig själv. När kärleken är djup och innerlig och äkta så får jag vara den jag är utan en massa lager och en massa förebråelser. Utan där får jag vara fri när kärleken är på riktigt och äkta. Det är kärlek för mig. På våren
känsliga för grönt och kastan ibland som paraplyen. Jag älskade dig då och det gör jag nu. Uninspired.
Avsluta den här akten med kärlekslåtarnas kärlekslåt. Did I tell you that I love you? Breaking your heart, and it don't help
Tierps pastorat såväl som i Svenska kyrkan i stort så är det diakonala väldigt viktigt. Vi hjälper många människor varje år genom vår diakonala kassa. I den diakonala kassan så kan den som har hamnat i ekonomiskt trångmål när livet kanske inte blev riktigt som man hade tänkt sig söka medel. Alla människor som bor, vistas eller reser igenom vårt pastorat har rätt att söka medel därigenom. Den här kassan är dock beroende av personliga gåvor, kollekter och insamlingar. Och sedan många år tillbaka så är just Musik i sommarkväll en viktig inkomstkälla just till den diakonala kassan. Så även i år. Därför vill vi be dig som har möjlighet att avvara en liten slant att gärna lämna en swish till numret som du ser i kanten här nedan. Just till den diakonala kassan om du har möjlighet. Ditt bidrag kommer göra enormt stor nytta för en person i ditt absoluta närområde. Stort tack på förhand för ditt bidrag. Jag heter Niklas Dahl och är uppvuxen i Tierp i den lilla byn Yttre. Matilda heter jag och jag kommer från Uppsala och är uppvuxen där. Ja, den här gruppen kom till, det är väl 5 år sedan nu. Då var det jag och Matilda och en kille som heter Marcus som vi tänkte vi ger oss ut och köra en liten kyrkoturné. Och det gjorde vi och det var väldigt kul. Men vi kände väl också att det vore kul att ha ett lite liksom mera, lite komp, ha ett band liksom. Ja, det är alltid kul att spela i band. Då var vi liksom bara piano och två röster. Vilket är inte så bara, men det är roligt med bas och trummor och sådär. Sen så har vi haft lite olika konstellationer under åren. Men nu sen, några år tillbaka här nu, så har vi landat med de här grabbarna här. Och det funkar skitbra. Hej, jag heter Ludvig. Jag är en 23-årig musiker från Uppsala och jag spelar bas i Voice of Heart. Jag heter William, jag är 23 år gammal, kommer från Uppsala. Jag spelar trummor i Voice of Heart. Första låten heter Sång till friheten och det är en låt om kärlek till friheten. Jo, den sista låten vi spelade, Africa, den handlar väl kanske lite mer om den här traditionella kärleken mellan två stycken människor. Och sen har vi en andra låten, Love Lifts Us Up, som kanske är lite mer spirituell och handlar om kärleken som kraft och hur den lyfter oss upp och hur den gör oss till goda människor och så. Mm. Thank you.
Who knows what tomorrow brings? In a world where few hearts survive. I keep it alive. The road is long, but there are mountains in our way. But we climb a step every day. To me as if to say, hurry boy, it's late.